estado, vi har ju två stycken nu, igen. Men den här gången vi har negativ emellan, så vi börjar med den här. Så det är fortfarande kvadreringsregel som gäller, så har vi x upphöjt till 2, är därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 4, är därmed 4 upphöjt till 2. Som ni ser här nu, ni har ju minus före, så tar man minus där. Och sen den här gången tar jag upp parentesen. Det går bra att göra på en gång, men jag vill inte göra särskilt i den här videon då. Som kanske många som tittar som behöver mer förklaring än den andra. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 4. Det är kvadrering fortfarande som jag använder. Och sen addera med 4 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 8x, addera med 16, subtrahera med x upphöjt till 2, addera med 8x, därför det är negativ och negativ, och sen subtrahera med 16. Som ni ser, den här är 0. Det var inte den som är större än 0. Den här blir 0. Så har vi bara 16x